kommer det första lyftet. Oj. Jaha, det är farligt med en gång. Kevin Rudbom. En rejäl miss i försvaret här i Lidköping. Han, som du säger, han är nog seriens mest vältränade kille. Så ja. Kan trycka på. Tror jag också. Kommer energi igen. Ja, smäller igen. Ja då. Vilken ja. Start. Det är ju helt makalöst. Det är ju en makalöst start. Det har inte ens gått 2 minuter. PG har gjort något riktigt fina. Tokalojkanen står som första skytt. Ja. PG som andra skytt. PG brukar stå heta vid PG. Ja. Ja. Han har faktiskt satt 2 sådana på försången rätt upp i taket. Det blir dubbla matcher för honom. Ja, det var intressant. Det är och nu är det farligt. Nu är det farligt. Ja, ja det och blir omställning. Det blir farligt och det blir mål. Det var en riktig omställning. Lagkaptenen Oliver Helgen är ju, jag tycker det är en riktigt bra bandyspelare nummer 40 som ser, oj, jaha du, nu såg inte jag upprinnelsen här, någon i Nässjö tror jag tappade en boll. Det var ett riktigt misstag. Se om man kan göra en till här nu. Akta för Peter. Ja, det var inget. Viggo Olofsson tror jag. Den straffen är riktigt bra med nummer 10, Viggo Olofsson, ja. Ja, han har bra fart på skridskorna. Fin boll. Och oj, där måste vara 10, va? Vad händer? Ja! Det blir mål där, men där vill vi ha en deltackling där, Anders. Ja, tiden. Jag såg ingen arm uppe. Jag tänker, annars var det ju väldigt... Jag sa att från backplatsen har spelat mycket mittfält hittills, men vi har ju Simon Lundström som har ett långtidsskada som är ganska given på backen annars. Ja, där kommer det här som jag pratade om i första halvlek, långskottet från Kevin. Vad synd om Maxim kunde få göra sitt första allsvenska mål där. En bra handledare mellan benen, men han var tät där målvakten. Oj, där har vi... Nej, nu är det... Ja. Vilken strut. Jösses, vilket skott. Rätt vilket nummer var det? Nummer 10. Det var väl återigen. Ja, de är inte ofarliga. Jag like inte. Oj! Nej. Nu är det läge. Ja, det här är rekryterat. Nu är det 5-5. Misstänkt offside, men jag tror faktiskt det var så att den killen som var offside, han vek undan och släppte. Ja, där har du det. Alv igen som trampar hela vägen. Oj, vad är det som händer? Oj, då tappar han bollen med Ottosson. Jaha. Ja. Där punkterar de matchen, like. Den situationen.